Tjena och välkomna till Grabbhäng. Den här gången ska ni få följa med oss på en 2-dagars i Stendörren. Där vi tänkte suppa lite men framförallt prova på vårt nya kamintält och se vad det går för. Häng med! Då har vi destination Stendörren. Vi håller på att leta upp en schysst tältplats för natten. Så vi får väl se var vi hamnar någonstans. Jag önskar oss lycka till. Det går förvånansvärt bra att paddla faktiskt. Trots istäcket som ligger på vattnet. Ibland blir det som att paddla i slush. Isblandat vatten. Men det går bra. Fan, 10-15 millimeter tjock is. Ja, vi har fastnat lite grann. Det är ganska tjock is. Så vi ska försöka lösa problemet genom att leka isbrytare. Vi får se hur det går. Ja, vi är på öppet vatten nu. Vi tog oss igenom istäcket. Ja, det var tungt faktiskt. Riktigt tungt. Det var 15 millimeter tjock is. Så att den ville ju flyta så den fastnade i fenan hela tiden. Så att jag fick hacka den med paddeln. Men nu är vi på öppet vatten här. Ja, då är det lunchdags. Vi ska se om vi hittar någon ö här i närheten där vi kan få i sig lite varm mat. Lite frystorkat. Ja, nu har vi hittat en ö där vi ska äta lite lunch, göra upp lite käk.
blåser en del. Men fortfarande ganska skönt väder måste jag säga. Ja, det var varmt med flytvästen. Ja, verkligen. Ja, det är så väl. Ja, härligt. Nu äter du mat. Hej. Börjar spricka upp. Solen tränger fram genom molnen. Temperaturen går väl upp något känns det som. Ja, nu börjar det faktiskt bli lite kalla vindar. Men annars är det ganska klart. Och måltiden nu blir kebabgryta. Det är lite trevligt. Jag är sponsrade. Ja, nu har vi paddlat i typ 1,5 timme sedan vi åt lunch. Så att nu ska vi gå runt och titta lite om vi hittar någonstans att slå upp tältet. Vi tror vi har hittat ett jävligt bra ställe. Så att vi kollar runt lite så får vi se om det blir det här stället. Det är spännande att se. Ja. Hej. Vädret nu är ju magiskt. Nu vänder det äntligen. Ja. Vi har lovat sol hela dagen men nu är det riktigt skönt faktiskt. Kommer lite hagel. Några bilar i kroppen, tältet uppslaget, solen framme. Kan inte bli bättre. Nej. Och hagel. Har ni sett det så tar det lugnt ett tag. Trots att Stendörren är ett väldigt populärt ställe att bada på somrarna så träffade vi faktiskt 3 grabbar som doppade sig trots att det var 0-gradigt vatten och 1 mars. Väldigt imponerande måste jag säga. Ja, det är fan kaxigt alltså.
Stendörren. Wow, vilket ställe. Med sina härliga badklippor och hängbroar mellan öarna får man en fantastisk skärgårdskänsla. Tyvärr får man inte tälta på öarna som broarna leder till. Men om man SUP eller kajak är det inga problem att ta sig ut till öarna och tälta. Har man däremot segelbåt så finns det jättefina naturhamnar. Ett ställe som jag tycker att alla borde besöka. Ja, nu sitter vi i tältet här och ska få upp lite värme. Just nu har vi, vad kan det vara, det är ganska varmt ändå. 4-5 grader. Ska se vad vi kommer upp i här om 10 minuter ungefär. Hoppas vi på plus 20 kanske. Ja, det lär vi på. Det tror jag. Absolut. Nej. Så här. Kör vi. Tampong. Alltid lätt. Bra. Instrument. Fläckar man bara upp den lite. Så här. Fördelen är att den är inplastad. Så blir inte blöt. Så börjar den brinna väldigt lätt. Som ni snart kommer se. Så. Sätter den på en pinne. Lätt att kasta in den sen. Så. Där. In det här. Och så med lite småpinnar för att förberett sedan tidigare. Stänger vi så blir det lite bättre sug i skorstenen. Så där. Nu är det bara vänta. Härligt. Ja, vi får upp lite temperatur nu, eller? Ja, nu är det varmt. Vad fan tror vi? Tisha, bira. Vad trodde jag? 21 grader, då såg jag. Ja, Nu är vi uppe i taket är det 40 grader varmt har vi. Ja, men det... Vi ska lägga den här i den här höjden nu så återkommer vi. Nu är det varmt. Fan vad härligt. Ja. Så, nu har värmen stabiliserats lite. Så nu har vi faktiskt... Nu har termometern på golvet. Bara för att... för lite mer verklighetsuppfattning. Och då har vi... Knappt att se. Men vi har faktiskt 18 grader. Så det är fortfarande jävligt varmt. Det känns ju varmare. Ja, så är det faktiskt. Absolut. Man sitter upp här så det strålar ju värme. Det glöder ju en kamin liksom. Så att... Just här, då är det... Släng mig på vatten, då har vi en bastu. Ja, big time. Ja, verkligen. Ja, enhet nummer 7 kanske? Kör vi! Living the dream. Jävla svin. Ja, skål då. Skål. Skål, skål. Ja. Nu var det ganska bra i tältet här tycker jag. Ja, verkligen. Inne på våran 9:e enhet kanske. Fler enheter än vad vi brukar ha. Ja, faktiskt. Men det är ju lite grabbhäng. Ja, verkligen. Och det här trippen var mest grabbhäng faktiskt. Lite suppa, knata lite. Jo. Stup kamintält. Ja, men det är jävligt skönt alltså. För man är inte van med att ligga i bara överkropp i tältet och bara njuta av värmen. Ibland behöver man paus från vardagen. Ja, men så är det ju. Så är det. Ja, men
Får vi se då. Middag, ölkorv, chips just nu. Middag kanske, hoppar en bit. Vi har inte bränt jättemycket kalorier idag. Vi är vana att bränna betydligt fler. Ja, precis. Och vi har ju ändå 17 grader marknivå. Ja men faktiskt. Ja, ljus och grejer och fan. Kaminen. Ja. Det är mysigt. Det kan inte bli mycket bättre. Nej. Ja, vi säger så. Tills vidare tycker jag. Eller? Ja. Så, nu har vi legat här några timmar i alla fall. Några timmar, mys lite. Det är fan läggdags nu. Klockan är... Vad är klockan? Ska vi se vad den är. Den är 21. 9 på kvällen. Ja, det ser man blir trött fort när man är Ja, gammal. vi har 18 grader i tältet. Vi eldar på, det börjar blåsa upp lite nu. Så det fladdrar lite och har sig. Men ja, nu ska vi väl bara snacka lite skit, sova. Hoppas inte att natten blir alldeles för kall bara. Eller? Ja, vad är det? Typ 5 minus ute kanske. Ja, det är 5 minus ute. Vad hade vi nu på marknivå? Marknivå var 15, så det är ganska okej. Ja, vi har 15 grader på backen. Så att... Vi överlever nog. Ja, men sovsäckarna på. Det är Underställ. mössa. Det kommer bli kallt så fort kaminen slocknar. Just nu brinner den. Så att... Ja. Ses som ombyte. Godnatt. Godnatt. God morgon, god morgon. Nu har vi vaknat här och sovit en natt i vårt kamintält. Första natten. Vad tycker vi? Ja, men det var bra. Det blir väldigt varmt i alla fall. Nästan för varmt. Ja. Det är svårt att reglera värmen liksom. Antingen är det kallt eller så är det skitvarmt. Ja, verkligen. Svårt att hitta ett mellanting liksom. Men man ska inte klaga. Det är inte ofta man kan vara ute och sova ute den här årstiden. Det är nu 2 mars. Och då är det ju väldigt varmt och skönt i tältet faktiskt när man eldar. Jag måste säga det. 0-gradigt när vi vaknar nu på morgonen. Nu är kaminen igång. Temperaturen stiger. Jag ska nog se att det är runt en 10-15 nu i tältet kanske. Ja. Koka lite kaffe, käka lite frukost och sen är det bara packa ihop och dra. Ja. Sådär, öppna den. Man ser den kokar ner. Nice. Ja, då var vi framme på parkeringen igen. Och ja, den här turen var ju mest vi ville testa tältet faktiskt. Ja, men fan, det var bra. Det har varit... jag är nöjd med tältet. Ja, tältet var väldigt bra faktiskt. Det väger jättelite och väldigt bra värme faktiskt. Ja, det måste jag säga. Det blir kallt så fort den slocknar, men det så är det väl de flesta kamintält. Så att... Ja, men jag märkte det var att när vi eldade på lite grann, när det varit en 30-40 grader i tältet så det slog ut gnistor ur skorstenen. Ja, just det, som landade på tältduken. Jaha, så vi fick lite hål i tältduken, så det är väl ingen bra grej tycker jag. Nej, får lappa lite grann. Ja, köp punkteringslappar. Ja. Men ja, då var vi klara för den här gången då, som sagt. Och ses vi nästa gång. Adjö. Tja! Hej.